We're Finlandia legends, Cornel and Finn, Omen and the dog, looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says, a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down on unknown roads. Let's sleep under the stars, park up and play in the park. We're Finlandia legends, daydreaming on tour, so welcome on board. We've got each other, no need for luxury, just two best friends, spreading our wings, see how far we can go. Seek out an old forest, take in the beauty of nature. Ja men hörni, det är varmt idag. Fy tusan så varmt det är. 25 grader minst. Jag har suttit och kört i 6 timmar och stekt. Finn har fått ligga bak i bilen. Jag har haft då selen och så bundit fast bandet i bordet här. Så han sitter där han sitter. Och det blev för varmt i framsätet. Då ska vi se vars vi är då. Dessa namn. Schönau am Königssee. Där är jag. Det är precis bredvid gränsen till Österrike. I Tyskland så finns det som en sån där liten spets. Och så åker man in i Österrike. På 3 sidor. Och det var då så himla roligt. Jag missade infarten till campingen, det kom bara sådär. Och jag menar, här kör man inte 90 på vägen. Här kör man 120, 3 filer. Och mitt i allt kommer 5 filer. Så ja, det blev ju att fortsätta. Och mitt i allt så var jag i Österreich. Ja, då var jag i Österrike och jag hade ju ingen vignett. Man ska ju ha vignett för att köra i Österrike. Alternativt om du har en bil över 3,5 ton ska du ha en sån där dosa som du har i fönstret. Men jag hade ju ingenting. Nåja, det blev bara att leta fram ett alternativ. För man kan ju inte göra en U-sväng på autobahn. Det går ju inte. Så det visar mig då genom bergsbyar. Om den där toppen där som ni såg. Då kan ni ju gissa de här små byarna. Upp. Och sen ner. Och det var ju bara pumpbromsa. För motorn det hjälpte inte. Så att det luktade lite bränt och bromsarna där ett tag. Men då var jag nere. Så att jag stannade ett tag och väntade tills de skulle svalna av. Ja herregud. Värre saker har ju hänt. Alla campingar fullbokade sen flera dagar tillbaks. Tyskarna har semester. Och de är inte precis trevliga heller. Ingen kan engelska. Jag kan ingen tyska. Förutom Dankeschön. Och kan räkna till 10. Ja. Vad ska man göra åt det? I vilket fall som helst så letar jag upp en sån där liten ståplats. Jag har ett bageri och restaurang tvärs över vägen. Jag har public toilet tvärs över där. Och så har jag en vidunderlig fin utsikt. Jag ska visa er Alperna sen. Det lär bli fint när solen går ner. När de lyser lite orange. Men
Ja, så är det. Här står man då gratis. Jag betalar inte 35 euro och trängas med folk. Jag står gratis på en parkering. Går lika bra. Så har vi ett grönt fält. När jag kom med Finn så satt jag i långlinan och så gick vi runt det där fältet. Han har tydligen blivit lite halt, jag vet inte vad det är. Så att vi gick nu långsamt. De har kört ut kogödsel där också, pink, för ett tid sedan. Jag sa, det var fåror. Men koskit har väl aldrig dödat någon. Jag är ju bonnates. Köp den här om ni gillar persika. Gud är gott. Följ med. Och prenumerera. Det är ju gratis. Det kostar inget. Och tryck på gilla-knappen. Då blir vi glad. Ja, vad säger man? Alldeles underbart. Jag kan inte klaga på utsikten. Här är jag sov i natt. Lilla Finn, han är halt. Så vi försöker hålla aktiviteten till minimum. Men så här ser det ut. Och vi har hög sommarvärme här. Alltså supervarmt. Oj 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 så varmt det är. Helt fascinerande. Underbart. Synd bara att man inte får ta ut stolar och sånt. Men vi tar sedan dit vi kommer. Vi är inte som vissa andra som kommer till Sverige och står på parkeringsplatser och parkerar 2 fickor och tar ut stolar och bordar och sådär. Vilket förstör för svenskarna. Det kommer upp förbudsskyltar för bussbilar. Ingen nationalitet glömd, men ingen nämnd. Ja, idag har vi tänkt köra iväg till ett ställe som är 3 timmar 40 minuter bort. Det är en vingård vid en sjö som heter Bodensee. Och det är i Österrike. Vid staden Lindau och Lochau. Så att vi får se om vi får någon plats där. Och finns det en liten gårdsbutik där också med läckerheter. De har en hemsida. Obsthof Leiblachtal. Jag kan ju inte tyska så att ta det för vad det är. Det låter säkert jätteroligt för någon som kan. Men man gör så gott man kan. Det är inte lätt med det här tyska. Ja. Jag kan då räkna och säga tack och heja, godnatta, godmorgon och sådär. Men det är nog kunskaperna ganska så fort slut. Tyskarna kan ju inte mycket engelska här inte. Börjar du komma 40 och över så nej. Jag var in på en camping igår och frågade om de skulle ha någon plats och där var det en kvinna. Ja, 55-ish. Inte ett ord. Det är ganska hemskt att ha en campingplats med 70 platser och inte ha någon som kan engelska. Faktiskt. Det är service-minded. Men inte gör det någonting. Men vi ska nog prova den här vingården nu då. Tydligen så parkerar också de som jobbar där på den här parkeringen
som gästerna kan stå på. Så att det skulle då ta, vi ska se hur många timmar det skulle ta. Nästan 4 timmar att köra dit. Och nu var klockan 1 på dagen. Så jag räknar med väl att de kanske har slutat för dagen när jag kommer fram. Jag hade köpt online en vignett för Österrike. Då registrerar man sitt namn och e-mail och bilens registreringsnummer. Och så betalar man via kort över nätet. Och så får man ladda ner ett litet dokument. Som man blir stoppad av polisen så kan man visa det där. Att jag har betalt. Och det här är, man kan beställa då för en dag. Och då gäller det ett dygn. Fram till klockan 23:59 idag. Man kan köpa 10 dagar. Men det tycker jag inte är riktigt nödvändigt. Så jag kanske måste köpa en ny imorgon. Jag vet inte. Vi får se. Men det är då planen nu då. Mat har jag kvar sedan Sverige. Ja, det är så varmt där så man äter liksom inte mycket. Men så är det. Kaffe har jag kokat. Den funkar ju alldeles utmärkt den här lilla mojängen min. Och dricka mycket vatten. Här utanför så finns ett sånt där litet hus med public toilets. Jätterent och städat. Jag kunde fylla på vatten där också. Och tömma mitt smutsiga vatten. Jag har ju inget diskmedel nästan i det utan jag tömde det bara i toaletten och tvättade rent. Toaletten har jag tömt annars. På annat ställe. Ja men det är väl att fortsätta färden. Finn får ju inte sitta inne i bilen nu, det är alldeles för varmt. Och när han har ont i benen så ligger han gärna här på golvet. Han har ju selen och så. Och fastspänd i koppel. Så att han mår bäst nu. Det är riktigt synd om han. Han sitter på 3 ben. Jag har försökt massera hans axel nu så. Får vi se då. Så är det med sjuklingar. Han blev sjuk förra året också på resa. Det är hans nisch.
Jag samlar på med bilar. Jag vet hur irriterande det är. Lika bra att släppa om de här små liven. Så. Och en rondell. Vänster. Innan vi var uppför den där lågsluttande backen, lastbilen framför, jag var nere i 3:e växeln och 40. Då förstår ni, man hinner se en hel del. Men så är det på semester. You never know. Hunden åker då säkert. Eller hur? Nåja, nu har vi kommit fram till den här vingården i sommarhetta och värmebölja. Fruktansvärt varmt att köra bil. Jag tror inte den där rasen funkar. Den blåser bara ljumluft, så jag har suttit med en sån där liten rund USB-laddad handfläkt sådär, för att det så går de sista 100 kilometerna. Finn mådde nog bäst bak i bilen. Han låg inte ens och flämta. Där framme så har han inte klarat av att sitta. Det är nog en som är säkert. Så nu har jag svurit mig igenom 3,5 timmar. Det är några saker jag måste ändra på när jag kommer hem på den där bilen. Det är då en sak som är säkert. Jag får tänka om lite för att köra Alperna med den här med motorn. 163 hästar när den är lastad. Jag kan inte tänka mig 100 liter vatten dessutom. Det är för lite under huven. Den ska motoroptimeras för att klara det. Då man växlar ner från 6:an till 5:an. Och så kommer man halvvägs upp i backen, så får man växla ner till 4:an och det slår aldrig fel. En lastbilskonvoj och en ska ut och köra om. Och så mäktar inte en köra om därför den har för dåligt under huven. Så ligger de då i 60 hela vägen upp och så börjar den köra på. Så kanske han kommer upp i 70-80 och min bil plattan i botten på 4:an och det händer ingenting. Jag blir så sjukt irriterad. Oj. Så 30 hästkrafter till, det vill jag ha. Det kostar mellan 3 och 5 000 att fixa. Men nu står jag på den här vingården då, och det är gratis. Det fanns ju el, men jag kom hit klockan 6 och det är ju proppfullt. Och tyskarna, de parkerar som bilarna blivit nedsläppt från himlen. Och man får inte sätta ut stolar och bord. Man får inte fälla ner solskedar. Och vad tror ni de har? Och ligga där och stäka sig i solen. Fast det står på Park for Night att forbidden. Ja, det är precis så här som det kommer till Sverige också. Med förbudsskyltarna. Så var det med det. Så jag står nu på vägkanten här. Så,
Här är äppeldestilleriet. Här är lilla vägen. Och så ser vi ju några lite kullar där bortöver. Men just det här, folk som inte köpte sig på en ställplats eller campingplats. Oj. Man har lust att börja. Hallå! Det finns skyltar, men det skiter de i. Ja. Man kan inte vara mamma åt alla vuxna människor som är äldre än en själv. Så är det bara. Nu har jag haft mina solceller i rutan. Så nu ska jag skruva på dem. Så jag har något batteri ikväll. Den här, en liten. Den här lilla lyktan. Det är som typ mosaik som lyser fint. Nu började lysa. Den blev mörkt. Och så har jag den här ljusslingan nu som jag har satt upp i taket här. Den har bruna snöre som jag har satt hela vägen här. Så det lyser upp där bak. Och det är ju som helt lämpligt att det är solceller. Så det är bara att skruva fast den här nu så lyser det ikväll. Jag hade inte laddat upp den här nu på 3 dagar så det börjar nog bli dags. Den här med mosaik den får jag då ladda varje kväll. Eller varje dag känner jag. Bara utifall att. Sen har jag ju mina, de här är ju USB-laddade. Så jag ska försöka ladda upp dem någon timme ikväll. Jag tänkte nu jag skulle kunna få koppla i strömmen men det får vi som glömma. Det får vi som glömma. Imorgon så ska jag försöka köra genom Schweiz, norra Schweiz. Så jag kommer till franska sidan direkt och slå camp där någonstans. Jag har tänkt boka, så får vi se. Så ja, hoppas på bättre tur. Om jag skulle ha kört från stället jag var på idag, tidigare på morgon, ända till franska sidan så skulle det räcka 8 timmar. Och i det här vädret det är inte humant. Ju värmebölja någonting så hemskt. Oj oj oj. Allt låter här. Allt låter. Ja. Efter den här värmeböljan så kan vi behöva lite rekorderlig-cider från Sverige i Österrike. Ja, tog på torra land. Men iskall. Oj så gott. Oj så gott. Nu har du bummelbier. Nu räcker det. Jag köpte en sån här rosévin. Så. Och så köpte jag deras saft. Jag tror väl det här ska vara svartvinbärssaft. Jag kan ju inget tyska eller något sånt så att vi får se. Överraskning. Och så köpte jag en ost. Så den ska vi smaka nu då. Och se vad det här blir. Det är ju så varmt ute så att man orkar inte äta helt enkelt. Jag köpte en liten påse chips för jag kände att jag måste få något salt i mig. Och det är allt. Jag är supermätt ändå. Jag har druckit massor. Så är det. Nu ska vi smaka osten här. Sen har vi ju halvlyserna på bilen. De måste bytas till ordentliga lysen. Det är som att köra med dimljus i mörker. Det går inte. Det är ju helt absurt. Precis som när en älg stod mitt på vägen. Bara några meter ifrån. Och bilar som skulle köra förbi.
Han satte på hellyserna och då står det en eld där mitt i allt. Så det är bara... Jag körde förbi arslet på insidan. Den där andra bilen tvärbromsade. Så det var bara att sätta på varningsblinkers fort som fasingen. Jag kan ju inte köra så. Jag kan ju inte köra med extra ljusen eller med rampen eller det går ju inte. Det är ju löjligt. Så. AC'n, optimering och halvlysen. Det ska fixas. Man kan inte åka hit nere i Alperna om inte man har ordentligt under huven. Det är som att köra en bil från 70-talet. Det funkar inte. Nej. Så nu vet jag vad jag ska fixa. Och sen till nästa år så måste jag ha en ordentlig batteribank. Ut med blybatterierna och in med litium. På vintern när man ställer av bilen så och ställer den för förvaring så får man ta ut litiumbatterierna för de får ju inte frysa. Och så ordentligt med solpanel på taket. En kom för husbilar. Sån här avlånga. Som har ordentligt med kraft. Det är ju bara 100 watt och det är ju för lite. Så det är väl det som man har kommit på efter resa. Men jag klagar inte för övrigt. Jag har det skönt. Den där osten, den var vansinnigt god. Riktigt god. Jag kommer då köra genom Schweiz imorgon. Så jag landar på franska sidan. Så får vi se vart jag tar vägen där. Och sen längtar jag till kusten. Verkligen. Och köra kusten uppåt hem. Jag skulle verkligen kunna stanna ute 2 veckor till. Men ja, jobbet säger nej, det funkar inte. Så kom tillbaks. Jag kanske ska säga upp mig. Och säga ups. Sorry. Lockande tanke. Sådär, plötsligt så var jag i Österrike igen. Här går det undan på stan i. Så nu var jag tvungen att köpa en ny vignett då. En dagsvignett. Så, det får vi se. Nu har jag valt medelsvåra vägen i Alperna här. Det är på utsidan av Alperna. Jag åker inte riktigt den här brutala vägen. Så får vi se då. Det skulle räcka 4 timmar då, 20 minuter. Men det kanske räcker 5 timmar och 20 minuter. Det vet man aldrig. Jag har bokat. Det fanns inget vatten där. Så jag ska ta och fylla upp mina bägge dunkar nu med vatten. Så jag har det. Sen dagen efter så fortsätter jag ut till franska kusten. Jag ska till Jersey, delen Jersey, och det är då en av den bucket list som jag ska beta av. Och det är Mont Saint-Michel. Jag ska ut och titta på det. Jag har ju 3 fläktar så att jag kan sätta inne i bilen åt lilla pälsen här medan jag är borta. Och så har jag ju mina silvernät och så att jag ska försöka hitta några bra ställe. Och så har jag uttagit klockorna. Då blir det bra nog. Jag hade en camping där då. Den som är närmast
det här klostret då, som är 150 meter till sådana här bussar, små bussar. Man kan också gå dit till sådana här små bussar som går ut dit. Så det var från campingen var det 150 meter att gå. Jag har bara fått en bekräftelse på att de har tagit emot bokningen. Sen om jag får bo där, det är en annan sak. Om inte annars så får jag välja något annat. Det är ju ändå helg. Och allt är ju som bokat överallt här nu med semester. Så jag vet inte om jag skulle vilja åka hitåt när det är semester igen. Det är för rörigt. Så är det. Antingen tidigt på våren eller väldigt sent på hösten. Alternativet. Och sen när man åker in i Schweiz så måste man ju också ha en vignett. Finns det vägtull eller vad säger jag, tunnlar, så ska du ha ytterligare någonting. Och jag har försökt undvika det nu, så det ska bara räcka med vanlig vignett. Och här kan du inte köpa någon dagsbiljett, utan du måste köpa per år. Så jag får nog ta och åka ner till Schweiz mera i år, om det där ska löna sig. 47 euro. Ja. Lite brutalt. Men jag förstår inte varför inte de har dagsbiljetter åt turister. Man bara åker igenom. Nåja. Jag kan ju inte bort den heller, för den är ju bunden till registreringsnumret. Så är det. Men så här ser det ut nu då, runt omkring mig. Är det vackert. Oj. Jag bara sitter och oglar. Det här kör. Det är ju helt fascinerande. Då man kommer från en nästan platt land med en liten skidbacke. Ja. Så är det. Man är ju lite sjuk ibland. Verkligen turist i pannan. På den här binodlingen igår kväll också. Alla gick ju och stirrade på min registreringsskylt. Ja. Förstår ni hur jag skulle vilja ut och paddla kanot här just nu? Oj, underbart. Varmt är det. Och här, de här stackarna som trimmar gräset. Oj. De har skuggpauser. I know the feeling. Här skulle man ha sommarstuga. Förstår ni vilken lyx? Undrar om man får fisk här. Men alltså. Det är ju alldeles bedårande vackert. Oj. Jag tog en bra väg. Jag ska ta mig nu en kaffe här på det här lilla kaféet. Och så ska jag sätta mig vid ett bord och njuta. Hunden står i skuggan med bilen mellan två stora lastbilar. Så det går ingen nöd på honom. Där klockan är öppna.
3 fläktar på. Ja, nu har jag fått mitt kaffe här. Starkt utav fan. Sen måste jag köpa en stainless steel Switzerland kaffekopp. Och så såklart, jag tror jag ska hänga den här kring halsen på Finn när vi är ute i skogen. En liten korsella. Supersött. Jag måste göra av med lite euro. Hon tog det faktiskt och sa en glass Oreo. Det har jag aldrig smakat förut. Det blir gott. De har bakom mig här ett gäng med. De har någon kurs att måla. Man kanske ska gå på den. Jag som tycker om att måla. Men nu ska vi ta och njuta av den här Oreo-glassen. Ut snusen först så vi inte sväljer den. Åh herregud så gott. Första kaffe idag. Klockan är 10:30. Behövligt. Herregud så fint här är. Det är synd att inte film gör verkligheten sin rätt här. Men alltså, ja. Vad kan man annat säga än det var värt resan? Allt klarande. Det är fascinerande att det finns hus på de här bergsluttningarna. Tänk på vintern. Men knappast kan de bo där då. Kanske bara lador. Ja. Ja, ni ser. Jag vill till någon topp och sitta där och uggla. Kunna ha tältet där och ja. Nice.
var jag framme då. Sen en timme tillbaks. Jag har gjort mig hemmastad här på campingen. Jag kom ju fram lite bättre tid än igår. Om vi säger som så. Även om det var lite spännande där ett tag när jag hade korsat franska gränsen. Men vi tar det på ett tag här. På kartan. Blåa pricken, det är jag. Så det är norr om Genève. Camping du Lac heter det. Make new memories of us. From new places we know, we leave our footprints behind. Just looking ahead, taking the day as it comes. No big plans are made. So to you all out there, welcome on board, because Finland, your legends on